Chris springer med grejer på huvudet, han blinkade näsa och allting. Det blir... Ja. De har gjort det ordentligt. Jag har skrivit Staffan man fick välja. Jag skulle nog vilja vara paketet. Nallis! Eller kanske djuran ändå. Ge mig den, ge mig den. Vänta, jag måste intervjua Marie. Marie, du får en intervju. Ja, hej! Var det jobbigt? Ja, det var ju varmt. Ja. Det är dåligt med julmust på andra sidan. Ja, det kan jag tro. Ja, men nu börjar matchen. Nu måste vi gå. Ja, hej då! Hej då! Linda är våldsam! Släpper iväg henne. 2 minuter! Och Linda fick 2 minuter! Hur gjorde du med flit? Alla är typ utsändning sin direkt för de förstod att det skulle bli varmt. Pappa är inne i paketpost. Och det var mål! Nej, det var inte. Nej! Det är lite våldsamt spel här. Ingen vet varför. Det är mycket som står på spel.